allihopa och välkomna till den här videon. Vi ska öppna våra första rewards från första weekendligen. Jag kommer inte att öppna mina Team of the Week packs eftersom att jag tycker att Team of the Week är för dåligt. Och jag kommer göra mer coins i framtiden på dem. Och jag ser ingen uppgradering i närheten ändå. Så att jag väljer att spara dem. Men innan vi hoppar in och öppnar mina rivals och Weekend League Rewards 100k packs, spela val, allt sånt där, tycker ni ska lämna like på den här videon och inte glömma att subscriba för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Som sagt, det var, jag har inte spelat mycket Rivals alls den här veckan, jag har ingen aning, rank 4 till och med i, vad heter det, division 2 hamnade jag. Jag tror jag hade en 18 000 poäng så här, så jag spelade knappt någonting. Spelade fick en guldpremium, guldpaket, premium jumbo, de är båda untradeable, misstänker jag, men det är ändå pax. Vi hoppar in i, som sagt, jag slutade ju lite på 28, jag hade behövt en 29 för att kunna sluta topp 100. Tre spelarval betyder det, två stycken team och typpaket premium och två stycken 100k pack. Första spelarvalet, det finns bara Dybala och Gomez jag vill ha det här i princip. Vi får Hernandez här som är ett kul, och även Bergvin som jag tror att jag kommer ta. Han har ju lite pace där. Hernandez ser också helt okej ut, men jag kommer ta Bergvin för att han är en 84 och slänga in i laget. Vi kommer förmodligen kunna välja Hernandez återigen. Ska vi se vad vi får här, vi får inga vidare spelare här inte, utan vi tar nog Palois, hur man uttalar det. Vi tar honom som spelar val. Och sen så i tredje får vi... ah, men Nelson Semedo 84 ändå. Den tar vi, den är ganska självklart. Vi har även Adama Traoré här. Men jag tycker att hans stats ljuger en hel del när det gäller honom. Så att, nej. Fast han har väldigt, väldigt mycket pace, så kommer vi ta Nelson Semedo åt vänsterbackskort här. 84 ytterback, inte alls illa. Ja, de där rewardsen får vi ändå vara hyfsat nöjda med, trots att det inte blev en Gomez eller Dybala. Men det blir ju väldigt, väldigt, väldigt sällan för mig. Som sagt, jag har två stycken 100k pack, så jag kommer spara med Team of the Week paket premium här. Vi börjar med 15k packet här och som vi har fått för att spela så otroligt lite Division Rivals under veckan. Vi får en rare i alla fall. Ska vi se vad vi kan få. Ge oss en Mendy här nu. Ge oss en Mendy. Nej, ingen Mendy, men det är Rooney. Det är Rooney. Lika högt rated. Vi fick ju lite quick sell value från dem där i alla fall. Spela på ett guldpremium. Här vill vi gärna få någonting enormt fint. Tänk om du bara skulle poppa upp en icon från ingenstans. Det gjorde du inte den här gången i alla fall. Let's see here. Där, nästa packsen, 100k packsen, kommer alltså vara mitt andra och mitt tredje 100k pack i år. Jag fick faktiskt ett från en draftvinst. Då drog vi en Coman. De här är untradeable och jag har fastnat. Nej, det är de faktiskt inte. De är inte alls untradeable. Varför säger jag att de är untradeable för när de inte är det? Jag bara förutsatt att de var det. Men det är ingenting utav värde här. Vi har Gosling. Men annars, nej. Det är bara quick sell på alla de här. 3000 mynt får vi från det. 100k paxen nu då. 100k paxen. Kom igen, det är här vi kan få grejer på riktigt. I alla fall minst en board. Ja, det är en board. Check. Forward. Är den i form? Ja, det är det ju. Kozak! Yay! 10k i alla fall. Vi får Gnabry, Douglas Costa och Mandzukic. What? Det här var ju bra rewards. Det här var ju bra, väldigt bra 100k pack. Shit, Gnabry, Douglas Costa också. Så jag får ju 25-30 för honom och kanske en 30 för Gnabry, 40 kanske. Vi har även Chan här som jag vet är lite dyrare nu eftersom att alla Juventus-spelare är lite dyrare. Så jag kommer försöka få ut en 7000 från honom faktiskt. Så sälj era Juventus-spelare om ni hinner se det här. Chan. Vi har även Lucas Vazquez. Fick vi en Dombele också. Vilket jäkla pack. Vilket jäkla pack vi får. En Dombele har ju gått ner i värde. Han kommer fortsätta att sjunka i värde. Men jag tror att jag kan få ut en 6k för honom i alla fall. Han sjunker ju som en sten just nu. Men man ska inte klaga. Man ska inte klaga. Vi får en 81 som är värd. Kanske en 6k. Vi får även Joe Felix. Vad är det här för 100 gånger? Vilken jävla tur vi har. Joe Felix, jag tror att jag kan få ut en 15 för honom kanske. Ja, men titta där, en 15 typ. Herregud. Även Callum Wilson är ju värd flera tusen. Jag vet att jag har sålt honom för 7000. Nu är han kanske bara värd 4 dock. Gubamin också. Kolla där. Ja, det där var ett riktigt, riktigt bra 100 kompakt. Vi hoppar in i nästa. Jag har inte alls lika höga förhoppningar här. Vi förväntar oss väl i alla fall en board. Ja, men det får vi. Det är en board. Fransk board. Målvakt. Är det Ruffier alltså? Nej, Ruffier är jag lite trött på att packa. Så att han kan väl dra någonstans. 84, jag förväntar mig inte alls lika bra grejer här. Ja, ni ser vilken skillnad det kan vara i vissa 100k packs helt enkelt. Florenzi får vi. Okej, lirare, vi kan säkert få ut lite för honom. Pacheco, Savic. Annars är det ingenting utav värde.
Inte ens i när det gäller dubbletterna här, utan alla är väl i princip quick sell value. Så det var allt jag hade för den här videon. Glöm inte att ge den en like och att subscribe på min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden.